men till fritidsbåtarna Ulrika Jonsson. Du var ju här för en vecka sedan och då pratade vi ju om turneringen för funktionshindrade i fotboll som har avgått i helgen i Ronneby på Brunnsvallen. Och jag är lite nyfiken och vill höra hur det gick i helgen. Och om ni vann match eller om ni förlorade matcher och mot vilka ni förlorade eller vann. Så jag hoppas att du kan ju berätta hur de här tre matcherna som ni spelade gick. Okej, men då kan jag säga att vi förlorade över Kalmar med 4-0. Och var det väntat eftersom du berättade förra veckan att Kalmar var de svåraste? Kalmar har blivit jättesvåra nu att ta. Att det har blivit så att vi kan inte vinna över dem för de har blivit ett bra lag. Mm. Men den vann vi två matcher. Mm. Vi slog Karlskrona med 2-1. Och sen slog vi faktiskt Ronneby med 2-1. Och på hemmaplan? Ja, på hemmaplan i Ronneby. Mm. Och vad innebär det om man ser på turneringens fortsättning? För ni har ju en avslutning i Kalmar lite senare. Den 24 december och vi reda på att det är sista gången i Kalmar. Ja, och hur lägger ni till i tabellen då inför? Vinner vi matcherna över Karlskrona och Ronneby i Kalmar. De jag fick reda på nu ligger vi stäket tvåa. Nu ligger vi tvåa. Mm. Och ni lägger då efter kommande arrangörer då? Vi ligger efter Kalmar. Ja. Och hur nära ligger då Ronneby och Karlskrona? Om man tankar i poäng? Ja, om man tänker så leder Kalmar med 16 poäng. Vi har 10. Karlskrona har 8 och Ronneby har 0 i poängställningen. Jaha, då kan man ju räkna bort Ronneby. Ja. Men Karlskrona kan ju fortfarande gå förbi er. Ja. Så det krävs väl att ni vinner två matcher och kanske förlorar en då också. Så blir ni väl två. Skulle ni ta Kalmar borta så vinner ni kanske? Nej, det beror på hur mycket Men det med poängen och det skulle det handla om poängen. För vi har 10 poäng tycker jag. Vi har 10. Kalmar har 16. Karlskrona har 8. Och Ronneby har 0. Är det några spelare som du vill framhäva som kanske var bättre än övriga som ni när ni spelade som såg som utmattes i mer på plan? Ja, men jag tycker att eller var ni jämngoda allihopa så att ni spelade bra alla så det var alla, som jag tycker att alla spelade bra i mitt lag. Alltså jag fick jag fick hoppa in och vara målvakt i två matcher. Och det gick jättebra. Jag släppte bara in ett mål. Det låter ju trevligt. Ja. Jag tänkte på det också när ni spelade de här matcherna. Förra gången vi pratade vid så sa du att det var flera pojkar i laget än flickor. Hur var det denna gången? Det var både tjejer och killar den här gången, för det var mer killar och vi var 1, 2, 3, 4, vi var 4 tjejer. Jag tänkte på det också, vi kommer att besöka er nu på måndag ute när ni ska träna. Vad ser ni fram emot det? Ja, det kan faktiskt bli jätteroligt att någon kommer och pratar lite och se hur vi spelar och där och tar lite kort och där. Kommer hela gänget vara med på måndag eller något som kommer att saknas? Det kanske du vet idag.
Tom Patrik tar igår, och min tränare, om han tar igår, då sa han att alla skulle komma. Det låter ju trevligt. Då vill jag tacka för intervjun och för vänligheten att du kom hit och berättade hur det gick för er på lördag. Och jag önskar er lycka till i fortsättningen i turneringen och borta i Kalmar. Okej, tack.